tack. Vi måste komma igång alldeles nu på en gång. Skoltavlan kommer revolutionera kommunikationen inom skola. Erik och Victoria heter vi som är ut skoltavlan.se. Skoltavlan erbjuder alltså en transparent kommunikationskanal mellan elever, deras föräldrar, lärare och rektorer. Och på vår hemsida så blir det superenkelt för elever och deras föräldrar att lämna in kommentarer till sin skola. Och alla kan se när och vad som har skrivits, vilket bygger ett incitament till att skolorna ska svara snabbt. Det ska ge snabb återkoppling till eleverna. För ingen skola vill idag vara den som inte lyssnar på sina elever, eller hur? Perfekt! Under minuten!